Vatten för mig betyder nog koppling till natur, tänker jag liksom på vatten. Men också kretslopp och harmoni. Jag tror att vatten ger mig en harmonisk känsla. På fritiden gillar jag att vara ute i naturen, paddla, springa, ut och gå. Gillar ju väldigt mycket trädgården, odla, se saker och ting växa. Jag är gift med Emma så jag gillar också att vara ute. Glenn, du gillar ju att vattna. Ja, jag gillar vatten. Väldigt bra kombination. Ja, jag älskar vattna. Det är en väldigt tillfredsställande känsla liksom. I Göteborg är ju vattnet väldigt centralt. Man har vattnet närvarande överallt. Kanaler, älven, havet såklart. Det är lätt att man ser vatten i städerna som ett problem, men i Göteborg så jobbar vi mycket med att se fördelarna med vatten, att ta om hand det vi har och utnyttja vattnet som en resurs. Det är inte bara samhället som ska göra det här utan också att vi måste hantera liksom som privatpersoner. Vi försöker ju leva hållbart genom att inte använda för mycket av naturens resurser utan hushålla med det vi kan. Alla har ett ansvar. I used to say that I had water for breakfast when I grew up, and it's partly true because my first memories are really in Africa, where I was following my father working, digging wells. We only had water access for a couple of hours a day, and that's when you got to use it, and then you had to stay without. So that's really my first experience of water. DHI has a philosophy of targeting really challenging issues around water. We help cities mitigate for the impact of climate change, how to manage rising sea levels, and how to manage increasing rainfalls. I'm responsible for our global unit working with water in cities around the world. So the city of Gothenburg has worked with us at DHI for, I think it's more than 30 years now. Gothenburg is not unique in that sense that they are facing challenges. A lot of cities around the world are facing similar challenges. Climate change impact, a growing city, a densification of the cities. Göteborg är ju en av de städer i Sverige som det regnar mest i. Det regnar ju ungefär 50% mer i Göteborg än vad det gör i Stockholm och Malmö. Vi har ju ett projekt som heter Världens bästa stad när det regnar. Att vi får in tänket liksom, att vi kan göra